Hej allihopa, som en svensk tjej sa, Anna Anka, i slutet av... Ja, dummare var det väl, med Jim Carrey bland annat. Jeff Bridges var också, va? Mm. Idag är det torsdag, den 29 oktober 2020. USA-valet närmar sig med stormsteg. Jag tänkte köra en liten mindre utbildning i USA-valet. Hur det går till och vad som händer och vad som krävs för min sida. Trump-sidan. Det ser tufft ut. Jag kanske får äta upp min kaxighet. Jag trodde aldrig jag skulle svika och tro liksom att han skulle förlora. Men det kommer att bli riktigt, riktigt tajt det här racet. Jag är ändå optimistisk att gräsrötterna som är ute nu och kämpar, och att republikaner är kända för att gå ut på valdagen och dagen innan de verkligen röstar i lokaler. Så jag hoppas på det, för just nu är det, i och för sig har ju Trump tagit in i många stater, men det är väldigt, väldigt tight, och Biden leder overall, så kallat national polls. Nu var ju inte de här pollsen mycket att hurra för 2016, men man vet ju inte om de har lika fel i år, så det ser tufft ut, men entusiasmen finns där. Jag vet inte om ni har sett på de här rallysen som Trump håller nu varenda dag. Han kör ju fler och fler, 3, 4, 5, nu ska han upp till 6 om dagen. Han flyger omkring där i sin Air Force One och landar, och det är 30, 40, 50 000. Det är ett jäkla drag. De spelar bra musik, folk dansar och kramas och har det mysigt. Vissa stater han flyger till är det ju varmt i, som Florida och kanske Texas. Och sen är det stormigt och jäkligt i Louisiana, och han är mycket i Michigan och Pennsylvania, och där är det ju vinter och kallt, så att det är väldigt olika, men folk går ut ändå och kör och kör. Han annonsar ju, som vi säger i USA, bara 24 till 48 timmar innan att här ska vi ha rally, ni är välkomna att besöka och deltaga. En sak som gör att jag tror att republikanerna kommer verkligen att gå ut och rösta på valdagen den 3 november, det är att de inte är lika rädda för covid-19, för corona, för the Chinese sweet and sour sniffle, som demokraterna är. Nu ser på Joe Biden, han gömmer sig i sin basement, i sin källare. Han har små rallies med 20 personer, inte ens Obama och artister som de bjuder in, liksom. Inte ens de, Bon Jovi var med sist och drog om max 100 personer. Trump kommer bara själv och det är 30, 40, 50 000, det är helt otrolig skillnad. Nu säger faktiskt inte Trump, som många då tror, enligt svensk media som följer CNN, som ju har betalt för att hata Trump. Han säger inte att man ska strunta i coronan, att det inte är en farlig sjukdom. Tvärtom, han menar på att man ska leva livet. Vi måste gå back to normal, vi måste leva ett normalt liv. Men i det, skydda er, var rädd om varandra, gå inte ut om ni mår dåligt, använd de här medicinerna som jag själv tog, remdesivir till exempel. Hydroxychloroquine, det vet jag nu till 1000%. En helt ofarlig medicin som har varit laglig i 40 år, FDA approved, mot malaria, och den bryter ner viruset i kroppen så den inte landar på lungorna, så att man får lunginflammation, vätska i lungorna och sen dör i respirator. Och det är ju läkemedelsbolagen, Big Pharma, som arbetar emot Trump här. Precis som att det är Big Tech, Facebook, Twitter och så vidare, Google, som arbetar emot Trump och då låser intervjuer, låser artiklar i New York Post, låser fakta om korrupta Biden och hans bror och söner. Så han har ju ett stort motstånd, Donald J. Trump. Det är inte bara att demokraterna ska rösta för Biden och republikanerna ska rösta för Trump, utan han har ju 92%, sa de igår, av all mainstream media i USA är emot Trump. Så det är ju inte tufft då. Det är inte lätt, menar jag. Det är ju tufft att kämpa emot en sån uppförsbacke. Det är ju som att gå upp för Alperna och hoppa över liften, liksom. Där är inte jag klarat i alla fall. Tänkte gå in lite snabbt på en annan sak. Vissa som tittar på mig rättar ju upp sig på min så kallade Haninge Jordbro stockholmska. Men det är så här. Jag har bott i Stockholm halva mitt liv. Jag pratar skånska i Malmö, jag pratar stockholmska i Stockholm, men givetvis på telefon och på Skype och så med mina vänner där uppe, så har det varit så här hela mitt liv.
Så jag kan inte komma ifrån det. För om jag snackar skånska i ett avsnitt, då frågar alla i Stockholm, varför pratar du så där för? Och sen är det tvärtom med mina skåningar. Jag har en jättefin vän här som heter Stubbe. Ja, han heter ju inte Stubbe, men han heter Black Marglider. Han gör det inte heller. Men i alla fall, han är en skön kille, men han klagar på min background. Så, du kan inte ha på mål, det är en jävla dörr där. Jag får inte vara öppen. Och, nu har jag Trump där. Och vissa tycker inte att jag ska sitta framför min fejkade lägereld på tvn och så vidare. Men nu är det så att jag har precis flyttat nyligen. Och jag har inte kommit riktigt till ordningen nu. Jag testar vad jag ska ha mina tavlor och grejer. Så att än så länge är det jag och min dator. Så får det se ut som fan det gör. Min morsa klagar också. Tjena morsan. Louise, min lilla going i Tyresö. Hon klagar på att jag har fel glasögon och fel hattar och allt möjligt. Men ja, då får ni ju göra en egen kanal. Så vi ser hur bra det blir. Och vad ni kan om era ämnen. Det skulle jag vilja se. Den här kanalen är inte egentligen till för det här bara med Trump och USA-valet. Men jag tycker att nu är det bara några dagar kvar. Och jag har lite personliga nyheter som jag vill ta upp till er som är intresserade. Jag och Ronny ska spela in ett nytt avsnitt av Situation USA. I helgen gör vi nog det. För det är nämligen så här. Vi har blivit uppbjudna nu, både jag och Ronny. Vi har fått våra tågbiljetter och hotell och limoservice. Och vi ska vara med både i radio. P1, det är väl Ekot eller Studio 1, jag är inte säker. Men det är P1 på valnatten och det börjar alltså på kvällen redan. Cirka 9-10 tiden på kvällen. 21.00 därefter, tisdag kvällen 3 november, då börjar P1 sina sändningar. Och där kommer jag och Ronny vara med både separat och tillsammans, huller och buller hela natten. Sen springer vi där i korridoren till SVT och då ska vi vara med på SVT Live, valvakan hela natten. Jag ska vara med, jag ska gå på första gången 22.15 har jag hört. Och sen går jag till radion och sen kommer man tillbaka. Och så håller det på så hela natten till 7 på morgonen. Så det blir ju en hel natt med gäster. Och det är ganska intressant. Jag känner mig lite stolt nu när jag tänker efter. För att jag är inbjuden på grund av min kunskap om Donald J. Trump. Om USA. Mitt arbetsliv tidigare i USA. Att jag har bott i Florida mycket och i New York mycket. Och de hittar alltså ingen i hela Sverige som kan lika mycket om Trump. Och USA som mig och Ronny. Där är några till kanske, men de är inte lika utåtriktade som vi kanske, jag vet inte. Men av 22 till 25 gäster är jag och Ronny två. Och vet ni vem de andra gästerna är? Det är bland annat Stefan Löfven, Carl Bildt, Fredrik Reinfeldt, Mona Sahlin, Jimmy Åkesson och några andra politiker. Jag tror Eva Busch Thor. Hon är snygg, man kanske kan ta en kaffe med henne lite där. I alla fall och sen är det andra då, journalister och folk, och ni hör ju själv, det här är ju anti-Trump folk hela högen, så att jag menar det blir lite tufft och jag vet inte hur mycket man får sitta tillsammans med dem, men de har ju livvakter och grejer, men jag ska försöka komma åt och ställa lite frågor. Varför vill ni att Biden ska vinna? Kan inte sådana här enkla saker som skillnaden på Joe Biden och Trump? Inte för att gå in på den kriminella banan, men Joe Biden är högkriminell. Jag vet inte hur mycket ni har sett om den här Laptop from Hell som har kommit ut nu. Laptopen från helvetet. Det är alltså Hunter Biden, hans son, som redan för flera år sedan har varit anklagad för att han satt i Burisma, ett energibolag i Ukraina. Han satt där och var med i styrelsen och då blev han intervjuad för ett halvår sedan och frågade, varför fick du det jobbet? Har du kunskap om energi? Varför får du $183,000 i månaden för ingenting? Och då svarade han, ja, det är förmodligen för att min farsa är Joe Biden, så då blir det ju närhet till känningar som Ukraina behövde för att få ett banklån, en banklånsgaranti på $1 miljard. Sen fick Hunter Biden $3,5 miljoner av Moskvas förre borgmästares fru som är bästa vän med Putin. Och Kina betalade $10 miljoner i massa omgångar på olika sätt. Vilket gynnade Joe Biden och Jim Biden, Joe Bidens bror. Som journalister knackade på dörren och hittade han utanför huset tidigare igår. Men han vägrar svara på frågor, han är också högkriminell. De har alltså utnyttjat Joe Bidens vicepresidentskap. För att göra affärer för egen vinning. Alltså det är treason. Det är så olagligt så att det är rakt in i kurran. Ingenting att jämföra med Trumps Russia. Eller telefonsamtal där han skulle ha sagt någonting. Det är helt öppet med transcripts och allting. Det är riktig kriminalitet.
Så inte för att ta bara den delen. Men man kan ju undra varför Carl Bildt och Reinfeldt, som har skrivit en hemskt dålig bok om Donald Trump som heter Ödesvalet den 3 november. Varför vill man egentligen ha Joe Biden mot Trump? Jag ska bara läsa upp några fakta funna i verkligheten. Några stycken saker som jag skrev upp idag som jag ska ha med mig upp till de här tv-sändningarna och radiosändningarna då. Det som Trump har gjort, bortsett nu från vad ni tycker om han som person och hans Twitter och allting. Det som Trump har gjort, det är att han har, och nu fick jag en mail från Laura Trump. Det var ju intressant. Hon är gift med Eric Trump, lillsonen där. Ja, det är de här mailinglistorna jag är med på, alla hela Trump-familjen jag får från hela högen och teamen och allihop. Och det är ganska intressant att läsa det, för då får man direkt information från Team Trump. Ingenting som finns i media i Sverige. Så jag är lite mer på fötterna än Carl Bildt och de här tramsarna. I alla fall, alltså Trump står för frihet, freedom. Han står för arbete, energi, fred. Sluta meningslösa krig som aldrig tar slut, som bara dödar 18-22-åringar helt i onödan. Öppna upp landet, öppna upp era stater, säger han till guvernörer och borgmästare i stater, förlåt, som fortfarande är nedstängda på grund av corona. Han säger öppna upp. Alltså sjukdomen corona får inte vara värre än lösningen. Och med det tror jag att han menar att om vi sitter hemma med masker på och inte går till jobbet och inte tjänar pengar och ditt företag går i konkurs, var det än må vara, hur dåligt mår du då? Alkoholkonsumtionen ökar lavinartat, folk tar droger, folk tar självmord, barnen skriker och vrålar, får inte gå till skolan, mamman är förtvivlade, de som är ensamstående med tre barn, ta ett sånt exempel. Du kan inte lämna ungarna på dagis, de kan inte lämnas till skolan. Hur ska hon kunna sköta sitt jobb? Vare sig det är hemifrån eller åka till sin bank eller vad hon nu jobbar någonstans, va? Så att öppna upp, men med ansvar. Trump säger inte ignorera corona, det är ofarligt. Det är bara lögner folk som säger det. Var rädd om det, skydda dig, håll avstånd. Använd mask om du är orolig. Men när man tittar ut här i Sverige och ser fler och fler som går med masker, det är fullständigt absurd. Varenda läkare som inte är köpt av demokraterna säger rakt upp och ner att när du har en mask, då andas du in din egen koldioxid som du ska andas ut. Så när du andas in den igen, så får inte du rätt mängd syre, vilket kan leda till kollaps, svimningar, syrebrist, sänkt immunförsvar och en mängd andra problem med andningen och nerverna och så vidare. Alltså, lev med corona, säger Trump, men skydda dig själv och så vidare. Va? Han vill sänka skatterna ännu mer för låginkomsttagare och medelinkomsttagare. Och han vill utveckla fler trade deals, att det ska vara fler businessavtal med olika länder i världen. Som han bröt ju det här värdelösa NAFTA-avtalet som till och med Obama visste var värdelöst, men inte gjorde någonting åt som han lovade. Och så skapade Trump USMCA. YMCA, nej det är den låten han spelade efter rallysarna. USMCA, USA, Mexiko, Kanada. Och den dealen är fantastisk och gynnar alla tre länderna mycket, mycket bättre än NAFTA gjorde. Och han vill ju även då hålla koll på Iran, hålla koll på Ryssland, hålla koll på Nordkorea, se till att medlemsländer betalar sina 2% GDP till NATO, så att NATO kan skydda oss mot ryssen, det är ju det hela NATO går ut på, etc. Och sen fortsätta med tarifferna på Kina och sådär va. Titta nu på Kina som släppte loss den här hemliga vidriga viruset som nu hela världen är besmittat av. Vad gör världen? Jag vet inte. Jag ska fråga Reinfeldt om han är där, eller ännu bättre Löfven. Vad gör ni? Vad är världssamarbetet mot Kina nu? Nu tjänar Kina oerhörda pengar på att sälja masker, mediciner och annat. Först smittar de ner oss. Sen tjänar de massa pengar. Och vem tror ni de ska vinna valet? Tror ni att Biden, som redan har fuskat med Kina i 25 år, som redan har gjort dealer under 8 år som vicepresident och smörat på Kina, sålt ut USA, tror ni att Xi Jinping vill att han ska vinna, eller Trump som sätter stenhårda tariffer på honom? Tror ni att Ryssland har liksom varit inblandade i den här laptopen från hell? När Putin vet att ingen amerikansk president har satt hårdare tariffer på Ryssland än Donald J. Trump. Tror ni Nordkorea vill ha Biden eller Trump? Trump har ju varit stenhård och sagt att om ni inte slutar era provsprängningar, då fimpar vi er helt enkelt. We blow you away.
Medan Biden kommer att säga, men vi kan väl prata lite, ta en toj. Det funkar inte så med de där länderna. Biden står för total government takeover. Det betyder att regeringen kommer bestämma mer och mer. De kommer stänga ner USA igen. Det kommer masktvång. Du får inte ha folk in i dina restauranger. Demokratiska borgmästare och guvernörer, de säger redan idag, såg jag nu på CNN och Fox, att de vill tvinga restaurangägare runt omkring i USA att stänga ner nu på vintern för att det är för mycket corona. Men vänta, om det är kallt ute kan du ta en utservering. Om du inte får gäster inne, då går du i konkurs. Det är det jag menar. Lösningen får inte vara värre än sjukdomen. Och Joe Biden är så sjuk, han är så dement som ni ser. Han har sagt sådana gaps. Jag ska se om jag kommer på några gapsen. Annars ska jag dra dem med situationen i USA till helgen. Alltså han har sagt sådana sjuka grejer i sitt dagarna. Det är helt otroligt. Han vill då låta AOC och vad heter hon? Ocasio-Cortez. Jag kommer inte ihåg först honom att nu bara för det. AOC är hennes förkortning. Plus tre. Det är de här andra. Omar, muslimskan uppe i Minneapolis. Som är den mest oförskämda människa. Som får komma hit som barn eller ungdom. Som en svältande, fattig. Sitter i gruset i Somalia. Får hjälp och kommer som flykting till USA. Fuskar och fuskar med allt. Gifter sig med sin egen bror för att få green card. Och sen blir medborgare. Och sen nu är ända inne i kongressen. Högt, högt upp i USAs maktkorridorer. Och nu vill hon arbeta emot USA. Öka islamismen. Förbjuda kyrkor. Att Koranen ska vara liksom som de vill här i Sverige, muslimerna. Att man ska tvingas till att studera sharia-lagar och islam i skolorna. AOC plus 3. De står för socialism. En mycket vidrig socialism som de använder sig av i Venezuela, Kuba, etc. etc. Det funkar inte. Det har visat sig i hela världen att det fungerar inte. Kapitalism är det enda som fungerar, även om det inte är perfekt på något sätt. Den typen av demokrati och kapitalism som vi har, den fungerar och har hållit världen i schack i alla fall. Men kommunism funkar inte, och det vet ni alla. Black Lives Matter och Antifa, de står för marxism, det värsta, värsta av allt. Och det kan ni läsa om på deras egna hemsidor. De står öppet för det. Så AOC plus 3, de kommer att pusha Kamala Harris. För Kamala Harris, som är den mest vänstervridna liberalisten i kongressen, hon är ju nu vice president candidate. Och hon kommer alltså att bli president när de sätter in Demented Joe på hemmet. Och då blir hon tvingad att lyssna på AOC plus 3 som vill köra de här socialistiska och kommunistiska idéerna som The Green New Deal, som ni kan gå och googla på. Ni skriver Green New Deal, får ni se vad den kostar. Triljontals dollar som inte finns. Redan nu har ju Trump använt mycket, mycket mer pengar än han ville på grund av corona. Bernie Sanders, råkommunist. Han ska ha en sån här jätteposition i regeringen. Och har ni sett vad han har gått till val på när han har försökt bli president? Jag ska bara ta bort en grej som kom här i min lilla skärm. Jag vill inte se den här hela tiden när jag håller på. Ska vi se om det här funkar det här nu igen eller om det bröts. Nej, det är väl där fortfarande, va? Tack och hej för den så länge. De vill också höja skatterna markant. Det vill även Joe Biden. Joe Biden har ju gått ut och gjorde bort sig i sista debatten med Trump och säger att jag vill förbjuda fracking, som jag har nämnt förut, när man spränger av sig och tar upp rör och ledningar till naturgas, och skifferolja tar man upp också. Och han vill då fasa ut oljan, bensin och olja, på x antal få år, vilket totalt förstör alla oljeföretag i Texas och Oklahoma och massa andra ställen. Så att det kommer inte de att vilja, därför röstar de på Trump. Han kommer att höja skatterna markant, för att han har nämligen lovat att ta bort Trumps skattesänkningar. Utöver det då, så vill han att det ska vara fri hälsovård till alla 20-30 miljoner olagliga immigranter i USA. Alltså en olaglig immigrant, ni hör ju själva. Det är olagligt i USA att smita över muren, att klättra över staketet, att smita in med bilar från Mexiko. Oavsett hur du kommer in i USA, om du inte har papper, ESTA, arbetstillstånd,
green card eller citizenship, då är du en olaglig invandrare. Det betyder att du har gjort ett lagbrott. Ändå så är demokraterna emot att man straffar människor för det här lagbrottet. De vill istället att, men du har lyckats. Så nu har du varit här så många år så vi får räkna dig som amerikan. Så då vill de ordna en path to citizenship. Alltså en väg till medborgarskap så att de kan bli medborgare. Och de får fulla bidrag, de ska få körkort, det är det ena med det andra. Och de pengarna som det kostar att ge alla olagliga immigranter fri sjukvård, det är nu är vi uppe i triljoner igen, det går inte. Det blir en depression, börsen kommer falla, GDP kommer rasa, allting kommer bli totalt crazy med en sån regering. Med Biden som sen blir Kamala Harris, som sen blir AOC plus 3 med Bernie Sanders. Det är chockartat för mig hur ni svenskar, jag säger ni som då inte håller med mig om det är någon som tittar på det och inte håller med, hur folk överhuvudtaget inte förstår att man kan inte ha en kommunist-socialistisk regering med en dement 78-åring som ledare. Ser ni inte de resultaten som Trump har? Han har ju oerhörda resultat i antal jobb skapade, lägsta arbetslösheten för alla minoriteter, svarta, Asians, Hispanics, kvinnor, alla. Sen kommer den här Kina-plägen då och förstör alltihopa. Men det är inte hans fel. Det är Kinas fel. Kolla nu, de skyller på att Trump har inte gjort en bra respons till covid. Ja, men då har inte vi heller gjort det då. Alla klagar på Tegnell och Löfven. Så då har vi också gjort fel som höll öppet då. Men kolla på de som stänger ner. Kolla på Tyskland nu. Frankrike stänger ner nu igen. Spanien stänger ner nu igen. Italien stänger ner nu igen. Flera områden och distrikt och städer. Då har alla gjort fel i hela världen. Det här kommer inte att försvinna på flera år. Jag läste igår en artikel någonstans, eller om det var en liten slängare på YouTube av någon kille. Men var en läkare var det faktiskt, nu kommer jag ihåg det. Han sa, det här med att vi ska gå omvägar i butiken, att inte kunna ha fullt på arenor och fotbollsstadion och ishockeyarenor och sånt. Det kommer att ta minst 3 år innan vi liksom blir av med det här så kallat. 2023 tidigast. Så kan ni själv tänka efter vad det kommer att göra med liv, med ekonomi, med droger, självmord, allting, bråk i familjen, folk kan inte gå ut, etc. etc. Det kommer bli ren katastrof. Det är därför jag håller med Trump. Vi måste leva oss och vi måste lära oss att leva med det här. För att jag går hellre på en fotbollsmatch utomhus och vet om att jag kan bara bli smittad av 2 framför, 2 till vänster, 2 till höger, 2 bakom typ. Det är det området jag kan bli smittad på om jag sitter på en fotbollsmatch. Sen kan jag ju välja att dra en mask eller en plastpåse över huvudet när jag går ut eller går in, va? När man trängs med fler. Det kan man ju välja då. Eller så går man inte på en match om man är rädd liksom. Och om jag skulle gå på en fotbollsmatch och jag skulle veta om att nu finns det en risk att jag blivit smittad, men då skulle inte jag hälsa på min morsa eller en äldre släkting på 10 dagar och så ta en test. Då får man lära sig det. Precis som att jag lärde mig använda Agua Puro. Jag stoppar såna Agua Puro-tepåsar varenda dag i kranvattnet. För att det är jättemycket klor i vårt vatten. Det blir utbrott ibland med salmonella och E. coli. Och ni vet att ni har läst ting och text. Det är så här, nu måste ni koka vattnet annars kan ni bli sjuka och så vidare. Det behöver inte jag göra. Jag stoppar in så lite tepåsar och skakar. Allt klor borta. Bakterier borta. Fräscha mineraler och allting. Det är inte jobbigare än att ta en tepåse när man gör te. Men det är en vanlig sak att göra det. Jag har gett Agua Puro till så många vänner. Det är knappt någon som använder dem. Alla bara tror att vårt kranvatten är bra, fast det är värsta skiten egentligen. I alla fall, jämförelsen där är liksom på plats, som man säger. Jag tycker att Carl Bildt och Reinfeldt och Löfven, de här människorna, de borde ju ha lite mer vett än att vara emot en businessledare som Trump, som är så tydlig med att det här är den vägen jag vill gå. Han gick ju till val på att det här ska jag infria i mina vallöften. Han har infriat nästan alla vallöften. Det är bara en liten bit. Det finns en lista här. Jag har printat ut hela, men jag har en lista över hans accomplishments. Jag kommer in på det i nästa avsnitt av situationen i USA. Men han har alltså uppfyllt mer än det han lovat. Säg en president eller statsminister som har utfört mer än de vallöften han sa och verkligen uppfyllt dem. Ta bara att han flyttade ambassaden från Tel Aviv till Jerusalem som presidenter 30 år tillbaka har lovat men inte gjorde. Ta nu att det var väl Sudan som skrev på det här fredsavtalet eller har bockat för i alla fall. Så nu är alltså Förenade Arabemiraten. Det är Sudan som Israel faktiskt har varit i krig med. Och det är Bahrain. Och det står flera länder på kö. Så vägen till fred med Palestina som ingen har lyckats.
Den är inte via Palestina. Den är via alla andra Mellanösternländer. Så att de till slut tvingas ensamma kvar i öknen och kasta sten, skjuta stjärnraketter på judarna. Eller ge upp den här Hamas-skiten och lev med människor som vänner istället. Det är svårt att övertyga dem till det. Men ju fler Mellanösternländer som sluter sig till Trumps fredsavtal, desto bättre. Jag tänkte gå in bara lite kort ifall ni är intresserade. Annars kan ni stänga av och så. Vet ni hur det går till med det här valet nu den 3? Det börjar alltså den 3 november då, på tisdag. Sändningarna här på tv i Sverige börjar 9-10 på kvällen då, tisdag kväll. Då är den ju 6 timmar tillbaka i Florida och New York på ostkusten då. Eastern time. 1 timme in till Central och 3 timmar bak till Western då, Kalifornien och så vidare, Seattle. Och på eftermiddagen där då börjar det trilla in lite grejer. Framåt 12, nu ska vi se om jag säger rätt, det är framåt 11-12 tiden på kvällen. Då kommer nog Florida-resultatet som är väldigt viktigt. Alltså vid 6 på kvällen i Florida, säg 12 på natten här då, till natten mot den 4 då, onsdag den 4 november. Mm. Och då är det 3 saker som är viktiga här, om man är intresserad av det här. Det viktigaste är då att förstå hur många platser, nu ska vi se om jag skrev det här någon annanstans, jag ville gärna ta upp det här då. Vi ser om jag tror jag har det här, ja. Vi börjar i rätt ordning. Kongressen, ni vet att det finns en speaker of the house där nu som heter Nancy Pelosi. Hon är fullständigt galen. Hon gick inte med på något nytt stimuluspaket nu. Så att folk som är arbetslösa och förlorat sina företag skulle få då pengar till det här. 1,8 triljoner dollar erbjöd Trump henne. Alltså Vita huset då, presidenten, erbjuder kongressen. Ska vi göra en stimulus bill? Alltså skriva en lag att vi ska lämna ut 1,8 triljoner dollar till de här människorna som är fattiga, arbetslösa, förlorat företag etc. etc. 800 miljarder dollar toppar han först. Det gick han upp till 1,3. Nu är han uppe i 1,8 triljoner. Hon tackar ändå nej. Bara för ett politiskt spel nu innan valet. För att om de vinner vill hon kunna säga att Trump inte gav dem några pengar. Om Trump vinner kommer hon säga att det var Trump som inte gav dem några pengar. Men hon vill ha 2,5 tror jag. Men det är för att hon vill borga ut, lösa ut demokratiskt misskötta stater och städer. Pengar som hon kommer att gynnas av. För att hon har misskött och inte utfört sitt jobb. Så kongressen då, US House of Representatives, det är då 435 stolar som man säger. 435 seats. Mm. De har ju majoritet sedan 2018 då, demokraterna, med 232 stolar. Republikanerna har 197 stolar. Libertarian, vem det nu är, har en och sen finns det 5 öppna. Jag tror att det matematiska läget idag säger att republikanerna måste flippa 18 stolar för att ta majoriteten i kongressen, House of Representatives. Och det är enormt viktigt, för att har du majoriteten i kongressen, då är det du som bestämmer vad som kan göras mot presidenten. Det var alltså, det är massa andra saker, men jag tar ett exempel. Det var ju kongressen med Nancy Pelosi och Chuck Schumer och Shifty Shit i spetsen som bestämde sig för att nu ska vi anklaga Trump för riksrätt och köra en sån här impeachment mot honom. Russia, Russia. I det här fallet var det hans, som han kallade för perfect call då, till Ukraina. Och det förlor, då kan alltså bli, Trump kan alltså bli avsatt då, presidenten kan bli avsatt i en impeachment trial då. Men Nancy Pelosi gjorde bara det här för att sätta ett R på Trump. Som hon sa, you're impeached forever, you're impeached forever. Liksom. Medan han då höll upp tidningen så dagen efter sen när senatorn hade frikänt honom. Att liksom, I'm clear, jag var aldrig impeached. Så det är bara en jävla lek med ord va. Senaten har 100 säten. Av de 100 sätena har demokraterna 45. 2 independents har 2. Och republikanerna har alltså en majoritet med 53 stolar då, i senaten. Och tack vare att de har majoriteten i senaten. Allting som kongressen gör måste beslutas i senaten. Om de hade haft majoriteten i senaten nu, då när för några månader sedan, när de, eller i våras och i vintras, när de impeachade Trump, då hade han blivit avsatt. På dagen hade han fått ta sin väska, gå ut ur Vita huset och åka hem.
Tur att de inte är bättre hemma än de flesta som sitter som president. De flesta blir inte rika förrän långt efter. Så det är viktigt för Trump att behålla majoriteten i senaten. Det är det allra, allra viktigast. Det är ren katastrof för Trump om han vinner och är fortsatt president. Om då demokraterna behåller majoriteten i kongressen och dessutom förlorar 3/4 stora senaten, då kommer han att bli impeachad direkt igen. De kommer hitta på vad som helst. Och Trump gjorde det med Russia, Trump gjorde det med Nordkorea. Och så frågar de i kongressen, ska vi impeacha? Ja, säger majoriteten. Och sen går de till senaten och så blir det liksom rättegång i senaten. Och då kommer de att säga ja. Och sen är han avsatt, pang, boom ändå. Så det är inte lönt att vinna för Trump om han inte behåller majoriteten i senaten. Det är bättre att han förlorar. Säger så här, han är jävla idioter, amerikaner. Hur fan kan det finnas en majoritet som vill bli socialistiska, kommunistiska under Demented Joe, fortsätta med alla krigen, höja skatterna så ingen kan få jobb, arbetslösheten kommer gå upp, det blir ekonomisk depression. Alltså det här är enkel matematik. Titta på mig. Jag, lille Tim, med skägget och morrhår och ärtor. Jag kan räkna ut det. Att även om ni inte gillar Trump, så är han den enda president som har gjort allt som han lovade. Och ekonomin alltid har gått käpprak uppåt tills corona. Även om vi ska nog blanda bort statsskulden. För det, Obama dubblade den från 10 till 20 triljoner i stort sett. Och Trump la också en jävla massa pengar, flera triljoner då, på att bygga upp militären och det ena med det andra. Men det gjorde han för att han såg att det var nödvändigt, och det tar vi in på annat med tariffer från Kina och nya företag och USMCA och allt det där. Och han var på god väg. Idag kom det uppgifter om att tredje kvartalets GDP har gått upp med 33,1%. Det är all time rekord. Och då som han Kudlow säger, ekonomigubben i Vita huset, man ska ju vara ärlig och säga att 33,1%, alltså det högsta innan tror jag var 7. När Trump hade 4,5 i sitt andra eller tredje kvartal, så var det ju värsta festen då, för att det är jättehögt, va? 33,1, det är ju för att det har blivit en, liksom en V-shape som de säger. Ekonomin gick ju kraftigt ner såklart när man stänger ner ett helt land när corona kom. Och när du då ska gå upp igen till normal ekonomi, ja, då blir det ju som en swing liksom, ner och upp så. Det kan man inte göra när man ligger här och glider så här. Så därför är det inte så att Trump menar inte på att han har fixat de här 33% bara med nya jobb och growth och tillväxt och så vidare. Utan han menar på att det är en del av det, men att det kommer bli ännu bättre 2021. Fortsätter vi nu med att utveckla det här vaccinet, som jag inte tror på. Jag tror alla vacciner är fake, jag kommer aldrig ta en vaccin. Men remdesivir, hydroxychloroquine, att överdosera zink, att äta maxdos av vitamin D3. Tänk på det, inte all det. D3 motsvarar solen, om jag förstår det rätt. Rätta mig i kommentarsfältet om någon, vad jag än säger som är fel, får ni rätta mig, för ibland så snurrar det till lite i skallen. Så, det är extremt viktigt för Trump och för republikanerna, GOP, att ta tillbaka majoriteten i kongressen, att behålla majoriteten i senaten och att Trump behåller Vita huset givetvis. De tre grejerna måste hända på valnatten den 3-4 november. Men vet ni hur det funkar då? Det är ju elektorer. Så att det är liksom så att de som går och röstar i till exempel Kalifornien, de röstar i staten Kalifornien. Och då räknar man de antal rösterna. Och den som har majoritet, säger att det är 3 miljoner röster mot 2 miljoner 998 000. Ja, då vinner den ena sidan med 2 000 röster. Då får de alla elektorerna. Och i Kalifornien är det alltså 55, är det va? 55 votes. Det är 55 elektorer. Sen då när alla stater har vunnit, så att demokraterna har liksom så många elektorer och republikanerna har så många elektorer, då vet man i förväg vem som kommer vinna. Men de måste ändå gå in och rösta. Så i december någon gång, då går alla stater in och röstar. Och då röstar ju de som har majoriteten på sina egna elektorer. Och det blir uppdelningen som sen blir inauguration kring den 20 januari. När presidenten igen då står med handen och bibeln och svär in. Och om Trump nu förlorar så måste han stå där med, som ett jävla fån som Obama gjorde, och skaka hand och så vidare.
Det var inte lika allvarligt för Obama egentligen, även om han låg bakom en massa kriminella spionage mot Trump. Men han hade ju suttit sina 8 år, man får inte sitta längre än 2 mandatperioder. Så liksom, man måste ha 270 elektorer för att vinna. Förra valet hade Trump 304 eller 305, tror jag 305, 223 eller någonting för Hillary Clinton. Så det var en landslide. Trump var ju jättestort med elektorer räknat. Men det som kallas för alltså folkets röst, popular vote som de säger i USA, den vann ju Hillary Clinton med 3 miljoner röster cirka. Men det mesta av dem var i New York och Kalifornien, och det är ju högfester av demokrater. Och det är därför de här elektorerna finns än idag. De instiftades ju av, i brist på korrekt ord, de gamla gubbarna på 1700-talet då, när de skrev konstitutionen och de tänkte, hur ska vi göra liksom? De behövde förhandla, tror jag. De förhandlade med ledare i vad som skulle bli alla de här 50 staterna. Därför att om alla stater inte fick liksom någon makt alls, då hade de aldrig gått med på att bli en del av unionen, the United States of America. Så de var tvungna att liksom, the best thing possible or nothing. Så i den förhandlingen så ledde det alltså till att Alaska har 3 röster, 3 votes. Alltså så här då ser listan ut. Man kanske ser här. För er som vill se lite sån kort stund så där innan. Ja, så då har alltså Delaware 3 votes. Connecticut 7 votes. Colorado 9 votes. Florida 21 votes. Röster då. Så räknar man alla de här då. Tennessee 11. Texas 38. Så vissa stater har ju många som 38. Och så vissa har ju det nästan ingenting va. Idaho har 4 votes. Oklahoma har 7. Ändå är det så att det här kommer att komma ner till swing votes, troligtvis. Och swing votes, det är för att man kan räkna ut i förväg så här. Tänk en amerikansk karta, om ni går in och kollar på Electorates USA, Election 2020. Så ser ni att det röda, det är demokraternas stater. De blåa, förlåt mig, det är ju tvärtom där. De röda är republikanernas färg, och de blåa är demokraterna. Och sen så ser man då lite grått och lite rosaktigt så. Det är stater som man tror kan bli demokratiskt eller republikanskt då, där det kan skifta då, där det skiftar helt enkelt. Men sen har du swing states, där liksom det är så tajt, de är gråa tror jag. Och då vet man inte vad som kommer hända alls. Det kan gå hur som helst, det kan röra sig om 100 röster, 1000 röster, alltså nothing. Då vet man så här, Kalifornien är till 99,9% blått, demokratiskt. Då har ju de 55 votes. Här, Kalifornien, 55 votes. Då kommer det upp 55. Kalifornien close, fan. Florida är supertight nu. Det står exakt lika idag, kan man säga. Give or take, några marginaler, decimaler där. Mm. Men om Florida går till Trump, vilket det måste. Florida är, jag kan säga att Florida är igen, det är inte riktigt ett måste, men vinner om Florida har en goda chans att vinna igen. Så liksom, varför pratar ni om Florida liksom? Men New York, ja, men New York är demokratiskt. Man vet ju att de kommer vinna det. Det finns en chans att Trump kan vända på New York, men den är jäkligt marginell. Och det skulle ha att göra med att han inte vill fortsätta lockdown, så att han vill öppna upp landet trots corona då. Sen finns det 2 andra stater som han var nära att vinna förra gången, som Minnesota och Nevada. De kan gå till Trump i år. Men ska vi titta här då. Nevada. Nevada har bara 6 röster, 6 votes. Minnesota har 10, det är 16. De 16 kan vara väldigt, väldigt viktiga. Om Trump har 260 och vinner Minnesota och Nevada plötsligt, då har han 276, då har han vunnit valet. Så det handlar, alltså små stater med bara 5, 6, 7 röster, electorate votes, kan flippa hela valet. Sent på natten, nästa morgon. Det är till och med så att det kan flippas veckor efter. Om ni kommer ihåg fiaskot med Al Gore och George W. Bush. Va? Al Gore trodde ju först att han hade vunnit. Va? Tills det visade sig i Florida att det var fel. Så vann Bush istället. Mm. Så du har andra swing states. Till exempel så, det finns viktiga stater som Trump vann förra valet, som republikaner inte brukar vinna, som Michigan med 16. Du har andra viktiga, Georgia 16. Du har Pennsylvania som jag tror att Trump inte vann förra året. Hillary Clinton vann på håret tror jag.
Men Pennsylvania har 20 bars. Men där är det väldigt mycket nu med fracking och olja och business och allting. Så där tror de att Trump faktiskt kan vinna den. Så när man sitter och tittar på alla elektorer från A till W då. Wyoming är sist med 3. Alaska är först med 3. Tittar man på den här listan så är det alltså, det kan vara så att en enda stat, Pennsylvania eller Minnesota eller Nevada med 6, kan flippa alltihopa tidigt på vår morgon då. Ja, det var lite om det. Alltså, det är kongressen, 435 säten, 18 måste de flippa för att ta tillbaka den. Trumps team, alltså republikanerna. 100 säten, de har 53 stolar, de har 3 plus. De måste behålla dem, helst öka på några stycken, men som minst behålla. Och de måste få minst 270 elektorer. Det här valet är helt, alltså, vi pratar om att behålla Trumps freedom och jobb, avsluta krig, inte starta nya krig, fixa fredsavtal i Mellanöstern mot en total government takeover. Där regeringen ska bestämma över dig. Din frihet minskas kraftigt. Höga skatter. Du måste ha mask. Du får inte öppna en restaurang. Du får inte det, du får inte det, du får inte det. Ansök, annars får du fängelse. De vill defund the police, demokraterna. Såg du nu alla riots som var i Philadelphia och andra städer nu häromdagen? Tycker ni att det är rätt att för att en svart kriminell, om en psykiskt sjuk man, attackerar polisen med kniv och de säger släpp kniven. Det finns någon som heter compliance. You have to comply with the police. Släpper du kniven och gör så här, thank you very much, då skjuter de inte dig. Hans mamma stod och skrek förtvivlat för hon visste att polisen kanske skjuter honom. Och han vägrar släppa kniven och springer efter polisen. Och till slut när de är så nära så blir de på backa så skjuter de honom. Och sen dog han på sjukhus senare. Då kommer Antifa och Black Lives Matter direkt ut, eldar upp halva Chicago, slår sönder alla butiker, svarta människors butiker också, latinos butiker, sitt eget folk, rånar deras butiker, kutar in på Walmart, snor tv-apparater, mediciner, mat, hotar allt och alla. 54 poliser skadade på sjukhus. En poliskvinna körde dem över med en hel bil. Hon bröt benet och dog nästan. Hon överlevde på håret, jag förstått nu. Och det här kommer att bli ännu värre om Trump vinner valet. Då kommer det att bli riots, burning and looting som Bob Marley sjunger. Burning and looting. Jag menar, det var ju om Kingston i Jamaica Bob Marley sjöng om det. Men är det rätt, tycker ni? Det är inte republikaner som gör det. Det är inte Trumps fans som är ute och eldar upp städer. Det är demokraternas fans. Antifa, Black Lives Matter. Detta är vilseledda, hjärntvättade ungdomar som inte har något bättre för sig att göra i sitt liv. Som får messages på Facebook och Twitter etc. etc. Big Tech, tror ni de blockerar dem? Nej, minsann. De blockerar allting som bevisar att Trump har rätt och att Biden har fel. Det blockerar de. Men så finns det stationer då. Så till exempel om jag är med i Antifa, vi säger i Florida, vi sätter Malmö här, Miami. Miami. Då vet jag att jag springer till Gustav så här, allt jag kan. Så är det en container med baseballträ, svarta dräkter och så är det en lista. Ta dig till Limhamn. Där ska vi slå ner polisen och göra det och det i natt. Vi är 2000 stycken. Ser ni människor på gatan som har Jimmy Åkesson-kläder och sånt, så slå ner dem och misslar dem allihopa. Sparkar dem i huvudet tills de dör. Det är vad George Soros och Bill Gates och de här människorna står bakom. Och indirekt Reinfeldt, Löfven och Carl Bildt som är på den sidan. Är det rätt att man går ut och eldar upp en stad och kastar sten på polis och eldar upp bilar bara för att du inte får din vilja igenom? Bara för att någon med ett annat politiskt program vinner över dig? Då får du väl gå ut och fiska röster istället. Det finns en kanal, jag har nämnt den innan, Right Side Broadcasting Network, RS. Det var skriva Right Side på YouTube. De visar nu varenda dag, varenda kväll, varenda natt live alla Trumps rally. Och de intervjuar folk innan, under och efter. Det är intervjuer, det är musik, det är folk. Det är folkfest alltså. Det kommer komma 20, 30 till 50 000 idag igen. Det börjar nu när som helst, ska kolla lite. Så tänk på det, ni som inte riktigt gillar Trump. Eller ni som inte förstår Trump. Eller ni som tror att det blir bättre i USA om Biden vinner. Framförallt blir det värre för hela världen om Biden vinner. Den ekonomin som kommer att rasa i USA när de ska använda 2-4 triljoner dollar
till att ge fri sjukvård till olagliga immigranter och The Green New Deal och förbjuda oljan. Och de ska inte subsidize och stödja oljeföretagen. Och fracking kommer förbjudas, det ligger naturgas, ingenting. Alltså, det påverkar hela världsekonomin. Och det är förvånansvärt att en kille som Fredrik Reinfeldt, som förmodligen inte kan mer än en miniräknare, men Anders Borg, som är ett finansiellt ekonomiskt geni, som jag förstår det, han måste väl ha berättat för Fredrik att ur ett ekonomiskt perspektiv är det katastrof. Fredrik Reinfeldts bok snackar om att globaliseringen bromsas. Att USA inte kommer göra tillräckligt mycket för sina allierade. Att USA inte längre vill spela världspolis. Under hela min uppväxt när jag åkte till USA i 20-årsåldern så sa många vänner till mig så här, kommer man att glömma några tjejer och killar, fan kan åka till det jävla landet? De bara krigar överallt och tar över makten. Och vet du vad de har gjort i Nicaragua? Vet du vad de gjorde i Afrika, i Kongo? Vet du vad de gjorde där och där? Vietnam, Koreakriget. De är sådana jävla svinamerikanerna, spelar världspolis. Så fick jag en mail av en person som förklarade för mig, ja, jag är emot Trump, men jag måste ge dig en poäng till. Vadå, sa jag, vadå? Ska du ge mig en poäng? Helt otroligt. Ja, Trump är den första amerikanska president som inte har startat ett krig. Han fimpade ISIS, men det räknas inte som att starta ett krig. Det räknas som att avsluta ett krig. Han har dragit hem trupper från Irak, Afghanistan, överallt. För han vill ju så avsluta meningslösa krig utan slut. Som kostar triljontals dollar och tusentals amerikanska unga killars liv. Och nu för tiden unga tjejer också. Mm. Nej, så att läs på, säger jag. Jag tror att, som det stod på Aftonbladet idag, stod så här att 97% av alla tillfrågade svenskar tycker extremt illa om Donald Trump. Hör ni den siffran? 97%, vad har han gjort er? Om ni är någon av dem som ser det här, jag har som sagt inte så många följare på den här kanalen, men ni 40-50-60 som kollar på det här, och sen situationen i USA, och det kommer, min kanal kommer säkert att växa så småningom när jag tar upp andra grejer som jag har lovat, men just nu är det full fokus på det här valet. Vad fan har Trump gjort för att ni, eller om jag säger ni där ute i Sverige, vad fan har Trump gjort för att ni ska tycka riktigt extremt mycket illa om honom? Har ni dåligt självförtroende? Eller är ni inte pålästa? Har ni ingen kunskap? Eller är ni inte intresserade av att skaffa en kunskap? Det här är ju lika idiotiskt som de svenskar som förut tyckte illa om Jimmy Åkesson. Som kommunisten som vägrade andas samma luft som Jimmy Åkesson i sminket på SVT. Ska jag säga till Löfven nu när jag kommer till SVT? Jag vill inte sminka mig där innan den här jävla kommunistjäveln som har islamiserat hela mitt land och förstört Sverige. Jag vill inte sminkas där inne. Ta ett annat rum till mitt fina skägg. Kan man inte göra. Jag måste ju respektera min statsminister så länge han är statsminister, även om jag inte håller med honom politiskt. Jag ska väl inte bedöma hans ansikte, eller hans fru, eller hans barn, eller hans utseende på det sättet. Jag kan säga att jag tycker att han är värdelös som statsminister. För att, och då måste jag kunna ta några exempel. Mina exempel är den felaktiga invandringen. Det är inte invandrarens fel, har jag alltid sagt. Det är invandringspolitikens fel. Att han inte klarar av att fixa till våldet. Att han inte ger polisen resurser. Att straffskalan åt helvete är för låg för invandrare som begår brott. Att de får uppehållstillstånd för snabbt och för lätt. Att de får pass och medborgarskap utan att vi har någon rätt att ta tillbaka det. Det ska vara på prov givetvis. Se om du sköter dig. Att han inte förbjuder hycklen på allmänna platser. Att han inte förbjuder att muslimska organisationer får ansöka om fläskfria skolor. Alltså, det är sådana saker jag kan säga. Då vill jag veta, vad tycker ni illa om Trump? Jag har precis läst upp några saker som han gjorde. 7 miljoner nya jobb. Lägsta arbetslösheten för alla kategorier. Energioberoende för första gången på 70 år. Han ordnade så att Kim Jong-un inte har gjort en enda pang-pang med nukleärs. Han tar hem soldater, avslutar krig. Har byggt klart muren i stort sett. 425 miles, American miles, English miles, är nu byggda. Han är snart klar. Och Mexiko kommer att betala via USMCA, via tariffer. Alltså alla tusentals bilar som kommer in i USA per timme som betalar brobis, förstår ni? Då går en viss procent av de pengarna direkt till muren. Så på 10 år har Mexiko betalt muren. Han hade rätt igen. Han ska sänka skatterna igen.
utöka bra trade deals, alltså fortsätta skapa bra trade deals. Han har skaffat fred i Israel mellan tre arabiska länderna och Israel, som förut inte ens räknade judar som är en grisar, för den sakens skull. Och on and on it goes. Det finns en lista om ni skriver på internet. Trump's accomplishments. Det är tusentals inom hundratals kategorier. Det finns ingen som kan säga att det inte är bra för USA det han har gjort. Så nej, det är media som har lurat svensken som tycker illa om Trump. Det är fullständigt media. Det är Aftonbladet, det är Expressen, det är SVT som jag ska besöka, jag har sagt det till dem. Det är TV4, det är hela medien i Sverige. Och det är inte så konstigt om man ser att Carl Bildt och Fredrik Reinfeldt och Löfven inte tycker om Trump. Hur ska svenska folket kunna göra det då? Om man inte går ut på YouTube och ser de här independents, den här underbara svarta tjejen, vad heter hon nu igen? Candace Owens. Med C. Candace Owens. Kolla på henne. Ett naturfenomen. Du har Leroy Turrell. En superdemokrat som har gått tillbaks och blivit Trump-fan nu. En 65-årig gubbe som jobbar stenhårt för Trump. Du har The Rubin Report. R-U-B-I-N. The Rubin Report. Han röstar på Obama. Superdemokrat. Han har helt gått över och är med Trump nu. För att ingen president någonsin har uppfyllt alla sina löften som jag säger nu igen. Men det skriver de inte om i vår media. De skriver om det i Washington Post. Förlåt, New York Post. Och The Political Fact, eller man heter. Och några andra tidningar. Och de säger det på Fox News. Och vem är det som blir spärrade på Facebook och Big Tech som nu sitter i senaten? Senaten nu, med Ted Cruz som blev två efter Trump. Guvernör i Texas. Han sitter och frågar ut dem nu och skämmer ut dem. Han och Jim Jordan och de andra. Vad fan blockerar ni bara republikanska tidningar och news för? Varför blockerar ni inte och censurerar någonting demokratiskt? Det är ju uppenbart att ni är på Bidens sida. Nej, vi är neutrala. Så fan eller ni är neutrala, säger han då. Det är klart de inte är. Och vem är det sen? Har ni någonsin sett en nyhet i svensk tidning där det står enligt Fox News? Men jag svär på att ni allihopa har sett enligt CNN. Och CNN, de är betalda av Jeff Zucker för att hata Trump. Fast att han älskade Trump förut, Jeff Zucker, chefen på CNN. Då har ju hoppat av journalister, ankare, från CNN som berättar att jag kan inte förstå hur jag kunde sitta där i alla år och bara hata Trump hela dagarna. Och bygga upp paneler med hat, bara hat, hat. Ingen kärlek, ingen vänskap. Ja, titta, Trumps siffror har kommit ut. Han har skapat 1 miljon nya jobb. Grattis till alla er arbetslösa som har fått de här jobben. Bra jobbat Trump. Äntligen en accomplishment. Nej, they won't give him shit. Och det är avundsjuka. Och det är big tech. Och det är deep state. Alltså de här kriminella topparna. Inom FBI och CIA. Och Obama som spionerade olagligt på Trumps kampanj. Alltså Clapper, Brennan. Shifty Schiff, Peter Strzok, Lisa Page, Jim Comey, förra FBI-chefen. Alla de är högkriminella. Hade de inte sagt så här till Hillary Clinton när hon raderade sina 33 000 e-mails? Ni vet då när precis Trump hade vunnit. Då blev hon subpoenad. Hon blev kallad till senaten för att svara på frågor. Hon satt i 11 timmar. Och försvara sig varför hon hade raderat 33 000 e-mails. Sen kom hon på att det var inte bara att hon hade raderat dem. Haft en server hemma i sin källare. Som man absolut inte får göra med statshemliga dokument. Top secret government documents. Are you kidding me? Hade hon i källaren en server på ett annat ställe. Sen kommer det fram att hon tvingade sina medarbetare att slå sönder 4 mobiltelefoner. Krossa simkorten. Och bleachpitta hårddiskar. Vet ni vad bleachpitta är? Jag trodde först att det var att man hällde klorin på skiten. Men nej, det är inte det. Det är en teknisk lösning man gör för att totalt döda en hårddisk. Så att man inte kan spåra någonting som har varit på den. Då sa de så här. Vi har inte tillräckligt med bevis för att kunna fälla henne i en rättegång. So we give her a pass. Men nu säger de i efterhand att vi ljög. Hade vi
dragit Hillary Clinton inför rätta. De fått 33-37 års fängelse. Men de klarade inte av. De hade inte mod att sätta in en förrätta presidents fru, förrätta Secretary of State under Obama, Hillary Clinton, i fängelse. Men hon var värd det. Och det var därför Trumps publik skanderade lock her up, lock her up. Vilket de gör nu till Obama och de andra kriminella som Biden. Vet ni varför Biden är kriminell? Vet ni vad han har gjort, Joe Biden? Jag sa det lite i början. Så bara avsluta liksom med att han har alltså i 47 år har han ljugit. Han ljög om sina betyg i skolan. Han ljög om att han hade blivit beskjuten under Vietnamkriget vid något tillfälle var det var där. Han har ljugit om vilka personer han har träffat vid olika tillfällen. Och han har inte klarat tester som man ska klara av, utan han har fuskat med tester för att få komma in i kongressen och senaten. Och han har stått och sagt saker som finns på band, som Fox News, men inte CNN såklart, visar dagligen nu. Detta sa han om olja, om fracking, om kommunism, om socialism, om det ena med det andra. Allting han har sagt för 20-25 år sedan stämmer med vad Trump precis har gjort. Trump sa så här till Obama och till Biden i den förra sista debatten. Det är tack vare er jag bestämde mig för att offra mitt liv och bli president. Hade ni gjort ett bra jobb hade inte jag behövt försöka bli president. Men jag såg hur ni sabbar landet och grävde ett dike med fler krig, kassåterhämtning på ekonomin, etc, etc, etc. Så det är ni, det är ert fel. Ni var så dåliga som ni tvingar mig att kämpa för att bli president. Och vad säger det? När en businesskille som har tv-shower på tv och haft padgets med modeller och fotomodeller och det ena med det andra. När han aldrig har hållit ett ämbete. Han har aldrig varit senator, aldrig guvernör, aldrig jobbat med politik överhuvudtaget, fast på andra sidan. Det är ungefär som att jag skulle bli bartender och jag kan förmodligen bli en jävligt bra bartender. För jag vet precis hur allting funkar utom kassaapparaten. Jag kan lära mig 5 minuter. Ja, han har varit på andra sidan politiken och vet hur man utnyttjar alla system, alla loopholes, allting. Ja, men det säger väl ändå någonting att han ställer upp mot 16 professionella republikanska guvernörer och senatorer och krossar dem. Han var i mitten i 6 månader. Du vet om han stannar på det, va? Så står det så här, en gubbe, 2, 3, 4. Så nu ger Bush där och Huckabee stod där och där stod Ted Cruz och där stod den och den och den. Lindsey Graham och så. Ja, de hade ju bara 1%, 3%. Han hade ju aldrig under 20, 30, 40%. Han ledde ju direkt från day one. Och sen kommer han in och ska möta Hillary. Och alla tror att Hillary ska vinna med the DNC machine. Vet ni vad the DNC machine är för någonting? Det demokratiska partiets kassa. De är helt grymma på att dra in pengar. Biden har precis bränt $525 miljoner på anti-Trump tv-reklamskampanjer. Ni kan bara fatta vilka pengar. Men Trump har ett sleeve med ett card, up his sleeve. Ett kort i rockärmen har han nu. Och det är att han har miljontals frivilliga arbetare som går runt och knackar dörr i alla swing states. Michigan, Pennsylvania, Georgia, Ohio, Idaho, Florida, Louisiana, Virginia, South Carolina, North Carolina, alla de viktiga ska han plocka. Och jag tror inte att det här kommer bli en landslide till någon. Jag tror det blir väldigt, väldigt, väldigt tight. Men om Trump förlorar, då hade jag varit honom. Då har jag sagt så här, grattis, nu får ni skylla själva. Jag har gjort allt jag kan för att visa hur man tar Amerika tillbaka till toppen. Make America great again, America first. Vill ni ha det socialistiskt, vill ni ha det kommunistiskt, ja, då har ni en majoritet bestämt sig för det. Då har jag tagit väskan, tagit Air Force One för sista gången, vilket man ju får då. Du får ta helikoptern för sista gången, du får ta Air Force One för sista gången. Sen har du livvakter i många, många år, samma Säpo liksom, Secret Service, va? Hade jag åkt till Mar-a-Lago i Florida som är då hans pansarslott, så hade jag legat där med min vackraste fru Melania, lirat golf och sett på filmer och badat i havet och jetski. Och så hade de jävla idioterna fått sköta sitt kommunistland. För det går fullständigt åt helvete om Biden vinner. Jag säger så här nu till er som kollar på det här. Vinner Biden det här valet? Jag vet inte om jag någonsin kommer att åka till det landet igen. Jag kommer nog välja någon annanstans. Mina hemliga karibiska öar. För att
då kommer jag att få rätt igen. För att redan om ett år, redan om två år, så kommer jag kunna säga till honom, där ser ni själv. Titta här. Här är Trumps siffror, hans fyra år, inklusive covid. Sweet and sour sniffles. Inklusive det har en grymma rekord som ingen annan president har haft sedan Abraham fucking no lying Abe. Honest Abe, Abraham Lincoln. Så om man vinner, då ska jag glåta som fan. Jag ska käka en mjukglass och en piglin och en sån här jävla iglo och en stor strut och en sån här jävla puck. Och jag ska äta alla jävla gebeglassar som finns. Ska jag göra hela vodka, hela skiten. Skratta till hela jävla SVT. Jag ska fan glåta som fan. Så det är det för mig. Jag är inte mitt emellan. Antingen är det full power Trump all the way in. Eller så får jag bara... äta saltlakris i en vecka. Okej. Okay. God kväll mina vänner. Ni som kollar på det idag. Eller imorgon, fredag, eller lördag, eller söndag. Men på tisdag kväll från 22.00 ses vi hela natten in på onsdagen den 4 november. På SVT:s valvaka. Med mig, statsministern Reinfeldt och de andra. Och på P1 i radio, Studio 1, Ekot. Det var det jag skulle säga i början. Jag är ganska stolt över nu att av 22-23 sådana här högt uppsatta personer då. Sådana här megavippare, MVIP. Så är Tim där med dem liksom och hänger. Det är lite coolt ändå på något sätt va? Hoppas jag. Who knows? Take it easy pals. Later, later. See ya. Bye.